Okej, hej hörni och välkomna till en ny video. Det är dags för en max mukbang. Det kändes som att det var sjukt länge sedan. Så vi ska sätta igång. Jag har beställt hem massa olika, för jag är sugen på att testa. Jag som aldrig liksom annars äter max måste typ lära mig vad som är gott på max. Om jag ska vara helt ärlig, om jag beställer max så tar jag deras sallad. Men det är också för att jag tycker att deras sallad är så himla god. Se här. Ja, jag tog sån här cheddar pommes. Det kan ju inte gå fel. Den här vanliga pommes. Men hallå, det saknas, fy fan. Det är ett skämt. Helvete. Okej, nej, jag hade visst inte beställt det. Whatever. Man bara, all eyes on me. Är det här bra? Okej, det jag beställt i alla fall är en Grillumi. Och jag har nog aldrig smakat den här. Är det här den här asiatiska? Nej. För jag tog en... Nej, den här är parmesan. Jag tog någon korean. Är det den här korean Grillumi? Jag tog en crispy chicken parmesan. Fan, jag måste ha kvittot. Kommer jag absolut inte ihåg. Okej, jag tog cheese fries. Just det, jag tog en fiskburgare. För det har jag aldrig smakat på max. Jag tog en korean barbecue grillumi, en umami dip, grand chicken parmesanmål, Coca-Cola zero, crispy fries. Okej, men fy fan vad spännande. Men då... Vad bra! Saker går inte bra just nu. Här har vi maten. Okej, jag tycker vi testar den här korean grillumi. Jag antar att det är någon... Jag tror det skulle vara typ koriander på, men jag ser inte det. Smakar annorlunda. Vad är det som smakar? Ja, det är något asiatiskt jag känner. Vad fan är det? Är det såsen? Gud vad spännande. Hur smakar vi den här crispy chicken parmesan? Aldrig smakat heller. Spicy eller? Hallå? Men varför är den typ torr? Brukar inte max vara väldigt kladdig? Det här. Och sen sist men inte minst då det smakar fiskburgare. Det här är spännande. Det här kan ju gå åt helvete eller så smakar det supergott. Oj. Okej, det luktar du fisk. Ser spännande ut. Det var god. I like it. Jag kanske måste jag kan beställa någon gång. Okej. Sätter vi igång. Jag börjar ställa frågor som vanligt. Så vi kollar lite vad ni har ställt för questions. Vilka plagg är måsten i din garderob? Oj, det jobbiga är för man har ju liksom, det känns som att man har 40 000 olika stilar. Så man kan typ inte välja ett plagg. Men just nu skulle jag vilja säga ett par baggy low waist jeans. Hur lång tid tog det för dig innan du och Alexander blev ett par? Augusti, september, oktober. Kanske, alltså det är ganska snabbt för oss ändå skulle jag säga. Men vi började dejta i slutet av augusti tror jag. Och sen blev vi tillsammans, han frågade chans, 20 oktober. Ja, på typ 2 månader. Oj, här har vi ju massa parmesan. Vi måste ju in. Ät massa älskade mukbangs. Yeah baby. Ditt ord är min lag. Jag är verkligen på dammhumör.
Ska jag packa servetter? Vad kan man ge sin kille på Alla hjärtans dag? Redan bokat bord på restaurang. Oj, svårt. Alltså, middag tycker jag räcker. Man behöver inte ge så mycket mer. Det är en hotellnatt. Eller, jag skulle säga så här, fokusera inte på presenter på Alla hjärtans dag, utan fokusera på alltså varandra. Typ att man kanske har förberett något roligt spel, någon mysig film, någon god middag, någon god upplevelse. Det tror jag, för det skulle jag uppskatta. Jag behöver liksom inte en present. Utan att man gör någonting mysigt på det. Jag och Alexander, vi har snackat om att kanske ta in på ett hotell. Men att vi liksom bara är på hotellrummet. Och liksom typ kanske ta ett bad i badkaret. Vi dricker vin, vi beställer upp sushi på rummet. Vi bara liksom har quality time. För är man hemma då är det enkelt att Anna kollar på te eller så här. Vi vill bara ta in på ett hotellrum och bara 100% fokus på varandra. Så vi får se lite. Bästa sushi-stället i Stockholm. Vet ni, jag har fortfarande inte testat alla sushi-ställen. Det finns två ställen jag verkligen vill testa. Som, jag kommer inte ihåg vad de heter, men jag kan lägga in namnen här. De två, det är också här i Vasastan, så de två ställena måste jag testa innan jag svarar på den frågan. Så känner jag. Tips på svenska bra serier. Händelser vid vattnet på SVT Play. Svinbra. Vilka egenskaper hos en kille får i knäsvag? Alltså knäsvag. Oj. Åh jävlar vad svårt. Jag skulle säga... Alltså det är en blandning av självsäker, ödmjuk, snäll, alltså ger en uppmärksamhet. Alltså ser den. Men fy fan vad svårt att säga en, eller vilka. Alltså jag skulle säga när någon är riktigt snäll och man ser att den liksom ger en uppmärksamhet, att den har någonting. Och att den bara är, inte too much, den är low key där. Och liksom ger en uppmärksamhet. Men den är också väldigt självsäker och liksom cool, inte så här för hetsig. Men är den rolig? Rolig och snäll. Magi. Alltså den här agronomin smakar inte alls mycket. Nej. Fiskburgaren var typ godast. Här smakar typ barndomsminnen. När man åt såhär fiskpinnar. Fucking god. Vilken är den godaste bullen enligt dig på bröd och salt? Svårt, jag är inte världens bullmänniska. Men jag såg att jag hade fått den här frågan. Så jag har fått hämta lite bulle på bröd och salt. Jag har smakat kardemummabullen, den är jättegod. Det här har jag ätit lite av kanelbullen. Vanlig kanelbulle, men liksom det finns ju godare, de har ju så himla. Det här är en bulle med, fan så nu vet inte jag vad den heter, men det är något lite blåbär i. Här har vi en hasselnötsbulle. Och sen har vi en mandelbulle, och jag tror mandelbullen är min favorit. Alltså ser ni på den här mandelbullen? Oh my god, jag måste smaka den. Wow. Alltså. Där har vi något. Nu knackar det på dörren. Måste bara kolla vad det är. Oh my god hörni. Det var ett bud som knackade på. Men jag hade också glömt mina, vad fan heter det, nycklar i dörren. Alltså fy fan vad dum jag är. Åh herregud. Ja, men hörni, jag ska bara, och sen den här hasselnötsbullen. Jag tror jag skulle säga hasselnötsbullen eller mandelbullen. Men vi måste smaka här. Den här var också jävligt god. Åh, vad spår.
Nej, men jag skulle nog säga mandelbullen är min favorit. Men kardemumma, det är en klassiker. Men jag äter ju inte så mycket bullar. Det är ingen bulltjej egentligen. Det här var god, det är typ mandelmassa. Fan vad gott, jag älskar mandelmassa. Ja. Så svaret är mandelbullen eller kardemummabullen. Men deras, nu har ju inte de den, men det är saffransbulle. Hur ofta äter du ute? Ja, men jag skulle nästan ändå säga en gång per dag. Antingen frukost, lunch eller middag. Nästan i alla fall. Jag jobbar med många restauranger, så det är inte alltid att jag lägger pengar på mat. Då hade jag nog inte, att jag behöver betala för, och då hade jag nog inte gjort det. Förstår ni? Det är ju för att jag jobbar med vissa restauranger och kan gå dit och käka. Så att det, men alltså ja, jag lägger inte pengar på så mycket annat än typ mat, helt ärligt. Jag shoppar typ aldrig. Och så enda jag lägger pengar på är mat, alkohol, resor och transport liksom. Wow. Har du och Alexander pratat något om framtiden, barn och så vidare? Svar ja, det är, alltså ja, självklart. Men det känns som att det är klart att man gör det när man sitter tillsammans med någon. Det är jättemysigt att prata om framtiden. Sen vet man ju såklart inte hur framtiden är, man har ingen aning. Men vi har absolut pratat om vad vi vill. För det är ju också viktigt att om man träffar någon att man vill göra, vill samma i framtiden. Och det är väl det vi märker att vi har. Vi har samma mål i framtiden med barn och hur vi vill bo och hur vi vill. Alltså hur ser mitt hår ut? Ja, men hur vi vill att det ska se ut i framtiden. Så att vi både vill ha barn, vi både vill gifta oss, vi både vill bo i husen. Ha bara ett nice, bra liv. Så att, ja, och båda vill ha hund, så. Okej. Next question. Pinsammast du har gjort. Alltså jag vet inte om jag kan säga det här på YouTube. För att det är så grovt. Det är verkligen pinsamt. Alltså fy fan. Nej men. Det var när jag var i Paris. Med Maja och Anna för några år sedan. Fy fan. Ja. Mitt på gatan. Bajsade jag på mig. Ja, fy fan, det var det pinsammaste jag gjort. Det var så här, jag var dålig i magen. Jag trodde att jag skulle, det var en fis. Det var ingen fis. Det var bajs. Så mina kompisar var troopers. De hjälpte mig tillbaka till hotellet. Men fick hjälpa mig in. Men ja, fy fan. Det var, den storyn var preskriberad i några år för att jag skämdes för mycket. Men nu kan jag prata om det. Så det har hänt. Vem är det du alltid taggar när du beställt för då? Mira Fröling, men nu Mira Communication, det är en PR-byrå. Bästa med livet just nu. Alexander, 100%. Men hörni, jag blev så jävla mätt. Jag funderar på att svara på någon sista fråga. Och sen avsluta, för att jag orkar inte med. Hur såg du ut som liten? Vill se bilder. Jag kan försöka klippa in några bilder här om jag hittar några. Kan du göra en testa nyheter video? Ja, men vad menar ni för nyheter? Vilka nyheter? Skriv vilka nyheter ni vill ska testa, så gör jag. Jag tänker att jag ska göra en video också när jag testar semlor inför fettisdagen eller fettisdagen. Men vilka ställen ska jag testa på då? För jag kan inte testa liksom alla ställen. Skriv lite sådana tips, vilka restauranger eller vilka kaféer jag ska testa. Så gör jag. Hörrni, jag ser också att batteriet blinkar nu. Så det kanske är perfekt att avsluta mukbangen här. Så tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Det var allt från lilla mig. Men vi ses snart igen. Det är en ny mukbang, 100%. Må bra. Älskar varandra. Lev livet. Skål.